Hey, este es un mal llamado para proceder de blog en buen sábado, eso tengo que bien echar el vídeo porque se le está. O son ver esta viva y hay otros tontos. ¿No? Sí, no te Ah, hay gente que me vende en un face. Y a Eduardo, su amor, me quedan. Se te hizo el rostro. A más que la gente me haya tipo. Jag heter Caroline och jag är Rebeckas barndomsvän från Väckelsång. Vi har varit kompisar i 16 år. Och nu är jag här uppe och hälsar på. Jag har inte varit här uppe sedan 4 år. Mm. Så det är jättekul att vara här igen. Ja, det är jättelänge sedan vi träffades. Ja, det är det. Så jävla förkylda. Ja. Nej. Ja. Vi hämtade den i alla fall på tågstation i Göteborg. Mm, när kom du? I onsdags. Var det? Ja, det tog lite extra tid för jag och Linus, vi körde vilse. Så jag fick stå och vänta på dem i en halvtimme, 45 minuter på tågstationen. Och det var jättekallt ute. Ja. Så jag hade ingen känsla i benen eller fötterna. Medan jag stod och väntade på att Rebecca och Linus skulle hämta mig träffade jag en killkompis på stationen. Och det fick tydligen gå lite fortare. Jaha. Sen åkte vi hem i alla fall. Vi gjorde inte så mycket mer än den dagen. Vi typ pratade. Ja. Tullumpar. Ja. Sen på nyårsmorgonen åkte vi till systemet med Linus. Köpte typ cider. Och lite andra grejer. Ja. Strumpbyxor köpte vi på Lindex. Lösögon fanns här. Ah. Sen när vi kom hem så började vi göra oss i ordning direkt, typ. Och det blev lite stressat. Ja. Och sen till slut i alla fall kom vi på vad vi skulle ha på oss. Jag hade en kjol. Aldrig i hela mitt liv använt en kjol innan. Ja. Och jag hade jätteproblem med vad jag skulle ha på mig. För att jag visste verkligen inte. Och... Men det blev i alla fall... Linne. Med ett rött linne med dödskallar. Och Rebecka tyckte jag ser ut som en rocktjej. Ja. Så började vi smådricka lite under tiden vi började göra oss i ordning. Sen kom Linus och hämtade oss någon gång. Vi typ, sju eller någonting. Ja. Sov vi hemma hos han. Satt och drack en cider. Och så hade hans mamma gjort mat som vi åt. Mm. Potatisgratäng med fläskfilé. Och benäsås och så. Men jättegott. Ja. Sen gick vi ner på hans rum och typ förfestade lite. Eller ja. Vi pratade lite. Ja, vi drack fan upp alla våra sidor. Ja, vi hade en sån här kub och en grön. Sen kom i alla fall våran skjuts. Mio. Och körde oss hem till Krus och Johanna. Satt där ett tag. Ganska länge satt där. Mm. Typ, vi satt ju fan där till 12 eller någonting. Eller till typ 11:30 i alla fall. Ja, det var det. Och drack och drack och drack och drack och drack. Jag fick en jätteäcklig öra Bengt. Eller ja. Han har köpt grann. Den heter typ Flensburg. Flens. Och så... Sen blev det skit. Mm. Ingenting blev som vi hade tänkt oss. Nej. Sen klockan 12 i alla fall. Då... Då var vi hemma. Ja, satte vi bilen på väg hem. Fick kolla på raketerna genom bilen. Åkte hem till Linus en svängfort. Sen så gick vi hem därifrån i alla fall. Och jag var inte mycket mer med den kvällen. Det var den bästa kvällen i hela mitt liv. Mm, kan nästan säga detsamma. Jag kom hit för att ha roligt, men... Sen blev det inte så som vi hade planerat, så allting blev bara skit. Mm. Galet. Mm. Ja, igår så var vi bakis. I alla fall jag och Linus var jävligt bakis.
Jag var mest förkyld. Ja, vi blev jätteförkyld allihopa. Mm. Så jävla kallt det var, typ 20 minus eller någonting. Ja, det var det säkert. Då gick vi hem med typ strumpbyxor och alltså fy fan, vi borde sett ut som... Fy fan vad vi borde sett ut. Så jävla fulla, så jävla... Ja, så det glashalt och så gick vi där i högläkare och... Nej, vad skit. Ja. Mm. Men Linus kommer i alla fall hem till mig sen på natten. På nyår. Ja. Igår så typ, tog vi bara lugnt, kollade på film. Vi typ, ja, gjorde ingenting speciellt. Vi bara chillade. Mm. Och vi la väl oss vid 3 eller någonting, tror jag. Idag på morgonen så bestämde jag och Caroline oss för att vi skulle gå ut och gå bort till solariet. Ja, vi gick i alla fall bort till solariet, så lärde ungefär 20 minuter. Sen gick vi hem, var hemma typ hela kvällen. Nu blev det ingenting speciellt. Dagen efter det så var vi där igen och solade. Vi gick dit. Hon har fått med mig ut och gå 2 gånger. Helt sjukt. Alltså jag brukar aldrig gå ut och gå. Det är typ det värsta jag vet hela världen. Men ja, hon lyckades i alla fall. Mm. Ja, och det finns inte mer att berätta. Typ igår var vi hemma hos mamma, eller hemma hos Linus mamma på kvällen, kollade på film. Jag och Linus. Karro var hemma för hon var typ sjuk, hon hade feber och grejer. Så gott nytt år! Och god fortsättning!